Hej på er. En liten påminnelse bara. Jag kommer att lägga ut ny video på lördagar hädanefter. Och nu på lördag så kommer det bli en countrylåt som Merle Haggard gjorde känd. Och som jag vet att vi i Falco Sextetten spelade. Det är den låten som ni hör i bakgrunden. Och den heter Okie from Muskogee, en countrylåt. En lite snabbare låt också. Efterföljande lördag så kommer jag spela en önskelåt som är begärd. Vad det är för någon låt, det kommer jag meddela nästa vecka. Är det så att ni har någon låt i den stil med som jag spelar, så får ni gärna höra av er. Så ska vi se om det finns möjlighet att hitta en bra bakgrund att spela till. Finns bakgrunden så kommer jag givetvis att lägga ut den. Tills dess, sköt om er och ha en skön sommar. Hej på er!